Yo formo parte del comité de comando que apoya la candidatura presidencial de Marcel Claude en Chile y que ha organizado este acto hoy día. Es un acto, yo soy ex prisionero político de la dictadura, sobreviví varios campos de concentración, 4 en total, y llegué como exiliado a Suecia en el año 75. Desde entonces hemos trabajado la solidaridad internacional y sobre todo con la memoria histórica de nuestro pueblo. Nosotros vamos a hacer hoy día, a los 40 años del golpe militar en Chile, vamos a hacer un acto de homenaje a quienes nosotros llamamos nuestros héroes. Y vamos a hacer un acto muy emotivo, a recordarlos a ellos, contar un poquito lo que fue, qué pasó después del golpe militar, qué ha pasado después en los últimos años también, qué es lo que pasa un poquito hoy día en Chile también. Y sobre todo un acto digno, emotivo, digno de nuestros caídos y digno de todos nuestros compañeros con Salvador Allende a la cabeza. Eso es lo que vamos a hacer en este momento. ¿Por qué es importante conmemorar esta fecha? Porque, no solamente porque el nunca más, que se repite mucho, porque nosotros seguimos exigiendo justicia y verdad. Verdad y justicia, reparación y, por supuesto, castigo a los culpables, está implícito en la justicia. Y lo vamos a seguir haciendo hasta el final, durante toda nuestra vida. Nosotros creemos que es la única condición básica para que Chile pueda haber reconciliación nacional. Es la única condición. När det gått 40 år efter militärkuppen i Chile, ännu en gång tacka för den omfattande svenska solidariteten med det chilenska folket under diktaturåren. Sveriges modiga ambassadör Harald Edelstam och Chilekommittén får symbolisera idag denna solidaritet. USA-imperialismen såg tidigt Allende som ett hot mot den deshegemoniska intresse i Chile, vilket medförde enorma ekonomiska bidrag till smutskastningskampanjer som bidrog till valförlusterna för valkoalitionerna med Allende i täten i presidentvalen 1952, 1958 och 1964. Men detta kunde inte hindra folkrörelsens utveckling som kulminerade med skapandet av koalitionen Unidad Popular. Den länge åtrådda segern var nu ett faktum och Salvador Allende valdes till president för 43 år sedan. Den 4 september 1970. Bland annat Copan, som fram till dess hade varit i nordamerikanernas företagets ego. Jordbruksreformen som påbörjades av den föregående regeringen fördjupades. Jorden fördelades bland de som brukade den. Bankväsendet förstatligades, vilket framförallt drabbade utländska banker. Folket, som under så lång tid förbisett som makthavare, identifierade sig nu med de sociala reformerna. Man återfick värdigheten och uppfyllde drömmen om ett rättvist och solidariskt samhälle. Bostadsbyggande ökade till förmån för arbetarna. Man satsade på utbildningen. 3 600 000 personer påbörjade studier, fördjupade studier eller fortbildade sig inom sitt yrke. En nationell alfabetiseringskampanj genomfördes. I grundskolorna i de folkliga bostadsområdena delade man ut lunch och mellanmål och kostnadsfria textböcker delades ut till eleverna. 1970 fanns det 79 000 ungdomar vid universiteten. 1973 var de 158 340. Det statliga förlaget Kimantu gav ut en specialutgåva med pocketböcker med världslitteraturens främsta verk till mycket låga priser och 12 miljoner böcker såldes. 1973 nådde arbetslösheten de lägsta värden som har uppmätts i Chiles historia. Dessa åtgärder utlöste hatet hos landets reaktionärer och USA-imperialismen ökade sitt bidrag till antidemokratisk konspiration. Man försökte destabilisera den chilenska ekonomin genom handelsblockad, hamstring av varor, ren spekulation och uppmuntran till svart handel. Ett klimat av osäkerhet och terror uppkom tack vare de väpnade grenarnas brottsliga handlingar. Nu ska vi presentera två kära kamrater, chilenska kamrater, som har varit en slags symbol för den sång och musik till vår kamp, som solidaritetskampen i Chile. Pepe och Mari, hjärtligt välkomna! Gracias.
Den sociala förändringsprocessen som Allendes regering inledde fick som bekant ett abrupt och dramatiskt slut efter knappt 1000 dagar. I och med militärkuppen den 11 september 1973, 4 årtionden har förflutit sedan den blodiga dagen. Det besinningslösa hämndbegäret som därmed fick fritt utlopp kännetecknades av en enorm grimhet med efterföljande saldo och avrättade, försvunna, torterade, fängslade i koncentrationsläger och landsflyktiga. Ännu idag lider Chile och folket av de sviter som kuppen orsakade och som förändrade Chiles historia för gott. Ingen större tragedi har någonsin drabbat vårt hemland. Kuppen är ett flagrant exempel på stats- och internationell terrorism. Den kom att skaka en hel värld och ledde bland annat till den första stora icke-europeiska invandringen till Sverige. Bakom militärkuppen låg den chilenska högern, de chilenska storföretagen, de multinationella företagen med ITT, Anaconda Copper Company i spetsen, samt och självklart USAs regering tillsammans med CIA. Omfattande dokumentation visar hur och när samt av vilka konspirationer mot den chilenska regeringen inleddes. USAs anhängare i Sverige, att döma av reaktioner vid Barack Obamas besök nyligen i Stockholm, är de många, rekommenderas till att ta del av den så kallade Church-rapporten som USAs senat överlämnade 1975 till USAs kongress. Många år senare, har USA släppt tusentals hemliga dokument med nya omgångar. Det är fruktansvärt nu att kunna konstatera att världens största demokrati kan använda sig av all sin makt och framkalla ett blodbad i ett demokratiskt land som man därtill hade diplomatiska relationer med. För 2 år sedan besökte Barack Obama Chile och fick då en fråga på sin presskonferens, som förresten var faktiskt lika beskuren som den nyligen här i Stockholm. Frågan löd: när tänker USA be om ursäkt för det blodbad ni orsakade i Chile och som är så väl dokumenterat? Barack Obama kunde inte precis förneka USAs inblandning och han svarade: vi tittar inte bakåt, vi blickar framåt. Mer än så hade inte Nobelpristagare, fredspristagare att säga till alla tortyröverlevande och till de anhöriga till de försvunna politiska fångarna. När statsminister Fredrik Reinfeldt sa att alla i Sverige var stolta över Obamas besök kändes det därför som ett hån mot oss tusentals av USAs offer som lever här i Sverige. Och det är för oss en glädje, en stor glädje att lämna över mikrofonen till en lugn kille, till Vladi, som alltid funnits i solidariska sammanhang. Och för de som inte träffat honom så kan vi berätta, han är barnbarn, hans farfar är en av de tusentals försvunna i Chile. Jag har fördomar. Det har jag också. Till och med Omar skojar om folk från Oslo. Både min och din vardag underlättas så att vi kan leva i bubblan som inte får spräckas. Men jag har något att berätta. Jag pratar spanska, men hej, jag är inte så jävla bra på salsa. Och jag är uppväxt i en förort, men inte ser du med mig pitbull i en port. Och damer och ära, jag älskar hiphop, men mina byxor de spänns över min snopp. Så jag får sätta stopp för din schablonbild. Samma med min om att svenskar är som Carl Bildt. Alla var kinita i denna värld som vi måste fylla med vår karaktär. När jag en grå vardag, ge mig färg. Och när jag fantasilös, berätta gärna om dina hemtrakters berg. Men jag blir lack. Jag blir lack när jag blir kallad spanjack. Jag blir lack av att höra min polares rasse snack.
Jag blir lagd när en vakt misshandlar mig för att jag fotograferar. Medan andra säljer tjack, men hej, det är mig han förnedrar. Och enda vittnen är diskaren som illegalt arbetar. Men han kan inte vittna för mig för han själv är bättre livletare. Men jag vill inte gå runt arg och gråhårig. Jag föredrar att sätta kryddor i sånt som smakar dåligt. Så även hur inhumant humaniteten kan bete sig, vet jag att vart ni går följer hjärtat allt mer. Så vad är moralen? Se med hjärtat, gott folk. Se med hjärtat. Jag vägrar vara statistik. Jag vägrar vara en matematiktal till dig som är rik. Jag vägrar vara retorik. Ett fint omslagspapper som bara innehåller skit. Jag vill förändra världen. Alltid velat göra det. Det är någonting i märgen. Hända sedan barnsben. Jag är en Don Quixote de Fiskaga. Det kanske låter fånigt, men hej, jag följer bara mitt hjärta. Och mitt hjärta, den vägrar att snacka. Den prioriterar handlingar. Så när jag handlar, det är då det sker förändringar. Men det är inte lätt. Det är inte lätt. När jag var 6 år stod jag upp för en vän. När han blev mobbad, det känns som inte längst sen. Och någon gång när jag hjälpt någon annan, har jag själv hamnat i slagsmål och blivit misshandlad. Och med åren har det bara gått vidare. Men bara som ett svärd är jag en riddare. Jag skulle kunna ge mitt liv för en bättre värld. Men levande här är jag mycket mer värd. Levande är jag mycket mer värd om er ära. Lärdom. De vill lära mig hur man särar sig från dig. Hur man aldrig lär känna dig, men hur man blir underlägsen dig. De lär om hur man driver en industri. Oj, oj, oj. Mig lär om hur man överlever inuti. Mig lär om hur man tiger. Shhh. Och dig lär om hur man blir en tiger. Rawr. Och hur man river allt omkring sig för att nå sitt mål. Mig lär om teorin om hur man går, men inte hur man uppstår. Som vi föddes som 2 krukor med bara jord i. Är det vad lärarna planterar som bestämmer vilken värld vi kommer bo i? Det är inte svårare än det. För alla de som vi minns idag, som diktaturen i Chile. Tog våra nära och kära. Så ja, vi börjar med en tyst minut. Nu. Rättvisa och upprättelse så länge de lever, eller vi lever. För att få veta vad som hände de över 1000 försvunna kamrater. Och för att bidra till att det aldrig mer upprepas någonstans. Nu vill vi snart inleda den hyllning som vi har velat kalla en blomma till våra hjältar. Med först några ord från Ilish Galdames, vars far är just en av de våra försvunna kamrater. Och efter det så kommer vi att lämna bilderna här vid det svarta tyget och blommorna. Det kommer att finnas förhoppningsvis musik i bakgrunden, och om tekniken fungerar så kommer det först att vara en sång med Victor Jara, Con el alma llena de banderas. Och längre fram en gemensam låt med Mario Benedetti och Daniel Biglietti, Desaparecidos, de försvunna. Benen, Chiles benen. Precis igår, för 40 år sedan, 14
september. Victor Jaras kropp, torterade kropp, hittade i Santiagos gatorna. Vi hyllar nu alla våra hjältar, alla våra vänner och kämpare. Men i den här stunden vi vill inte påminna Salvador Allende och Victor Jara och Pablo Neruda och alla de andra Pinochets offer. Vi vill också i den här stunden påminna och hyllas alla som död under demokratityden. Alla aktivister från Hualmapu, Mapuche aktivister, unga studenter, arbetare som blev mördade inte bara under Pinochet-diktaturen. Vi vill påminnas också alla som död efter diktaturen. Därför att de förstår och förstår nu en tusental studenter och folket i Chile att de måste kämpa vidare för att avskaffa definitivt Pinochets arven i chilenska samhället. Jag vill läsa våra några ord efter Victor Jara skälen full av flaggor som ni hörs nu. Där under jorden, du inte sover, bror, kompis. Ditt hjärta har bara grå, som liksom du kommer vindarna blåser. Den som brände dina vingar att flyga, inte läcka branden om de fattiga. Här, bror, här, här på jorden. Själen fyller oss flaggor. Don avancerat mot rädsla. Don avancerat. Vi ska segra. Att gå fram och lägga bilderna över de försvunna och blomstergåvorna vid det svarta tuget. Sordos, sordos, buscándose, buscándonos, bloqueados por los signos y las dudas, contemplando las verjas de las plazas, los timbres de las puertas, las viejas azoteas, ordenando sus sueños, sus olvidos, quizá convalecientes de su muerte privada. Por detrás de mi voz, escucha, escucha, tu voz viene de seguro. Mientras se alza la voz que los recuerda y canta, escucha, escucha, otra voz canta. Nadie les ha explicado con certeza si ya se fueron o si no, si son pancartas o temblores, sobrevivientes o responsos. Ven pasar árboles no y se caigan, escucha, escucha, otra voz canta. Cuando empezaron a desaparecer, hace 3, 5, 7 ceremonias. Dicen que no están muertos, escúchalos, escucha, mientras se alza la voz que los recuerda y canta, cantan conmigo, conmigo cantan. Cuando empezaron a desaparecer, como el oasis en los espejismos, a desaparecer sin últimas palabras, tenían en sus manos los trocitos de cosas que querían. Están en algún sitio, nube o tumba, están en algún sitio, estoy seguro, allá en el sur del alma, es posible que hayan extraviado la brújula y hoy vaguen preguntando, preguntando, ¿dónde carajo queda el buen amor? Porque vienen del odio. Dicen que no están muertos, escúchalos, escucha, mientras se alza la voz que los recuerda y canta, cantan conmigo, conmigo cantan, cantan conmigo, conmigo cantan, cantan conmigo, conmigo cantan, cantan conmigo, conmigo cantan.
cómo compaginar la aniquiladora idea de la muerte con este incontenible afán de vida. Cómo acoplar el horror ante la nada que vendrá con la invasora alegría del amor provisional y verdadero. Cómo desactivar la lápida con el sembradío, la guadaña con el clavel. ¿Será que el hombre es eso, esa batalla? Y svenska media nu för tiden handlar om landets goda ekonomiska tillväxt, om hur modern Chile har blivit och om demokratin i landet förstås. Inte mycket sägs eller skrivs om att Chile fortfarande, nästan 20 år efter att Pinochet-diktaturen överlämnade regeringsmakten till en civil regering, har kvar det mesta av Pinochets och diktaturens författningen. Har det mest odemokratiska valsystemet i Latinamerika, eller att diktaturens terroristlagstiftningen används mot ursprungsbefolkningen, Mapuche-folket i södra Chile. Som efterträdde diktaturen innehade presidentposten under 20 års tid. Under dess regeringsår 1990 till 2010 mördades 79 medlemmar ur ursprungsbefolkningen Mapuche. 9 av dessa mördades sannolikt av militärer, säkerhetstjänst med mera under president Michelle Bachelets ämbete. Hon som även kommer att kandidera i år till presidentposten. Idag vill vi inte glömma Mapuche-folkets kamp. Vi vill därför hedra minnet av alla de har stupat i kampen för att försvara moder jord. Därför att vi vet att en dag så kommer Mapuche-folket att återfå de territorier som godsägare och multinationella företag stulit ifrån dem. Arichiweo! Marichiweo! Arichiweo! Marichiweo! Och Mauricio Wenupe Pavian. Presente! Julio Huentacura Yancaleo. Presente! Jaime Mendoza Collillo. Presente! José Toro Yanco. Presente! Héctor Gallardo Ailapan. Presente! Matías Catrileo. Presente! De så kallade demokratiska regeringen som efterträtt diktaturen har fortsatt med privatisering av skola, hälsovård och pensionssystem. Skänkt bort Chiles koppar, vatten och andra naturtillgångar som det strategiskt viktiga litium. Chile är idag ett av världens mest ojämlika länder. Endast Brasilien och några få länder i Afrika som Sydafrika uppvisar liknande eller större klyftor vad gäller inkomst och levnadsvillkor. Det finns i praktiken två Chile. Ett av dem består av en liten stenrik överklass som ackumulerat gigantiska tillgångar på ett sätt som inte var möjligt före militärkuppen. Den delen av befolkningen och det övriga Chile träffas praktiskt aldrig någonstans. Internationella bedömare talar om en social apartheid. Och Chile är då nyliberalismens bästa exempel. Det var också det som var meningen med militärkuppen 1973. Compañero Víctor Jara. Presente. Compañero Miguel Enrique. Presente. Ahora y siempre. El pueblo unido jamás será vencido. Tierra nos pide, tenemos que ser nosotros los que levantemos Chile. Así es que a poner el hombro, vamos a buscar la rienda de todos nuestros asuntos y que de una vez se entienda, hombre y mujer todos juntos. Todos de
vénganse a juntar. Tenemos la puerta abierta con todos a la moneda. Es para todo el que quiera. Echaremos fuera al yanqui con su lenguaje siniestro. Con todos a la moneda, pronto seremos gobierno. Porque esta vez no se trata de cambiar un presidente. Será el pueblo que construya un Chile bien diferente. Porque esta vez no se trata de cambiar un presidente. Será el pueblo que construya un Chile bien diferente. La patria se verá grande con su tierra liberada. Porque tenemos la llave, ahora la cosa marcha. Ya nadie puede quitarnos el derecho de ser libres. Y como seres humanos podemos vivir en Chile. Vista de mi número tuo, de soate Marcel Claude, con número tuo y Val Sedler y Chile. Soate don somente cano cadito, jor vennero compis a Rocabroter y Chile. O dremer preciso un Salvador Allende Monganda, jovet ni Chile, dovet vores caman crisa. Paraset la moneda, de nelte septiembre nito junta chutitri. Son Salvador Allende, uchempa de tilsamans. Meden grup camroter y sin livac estirca o andra nera medarbetare y ledes de muston camp mot dictaturen. Dar monga camroten escule ofra sin ali y helt uyemna strider. Efter oro venor terror o fortric, onna desnito junda o titre, tillo or efter militer cupen den festestura de mostrajunen y Santiago de Chile. Därefter anordnades nationella protester med jämna mellanrum av grupper och sammanslutningar över hela landet. De blev starkare och starkare för varje gång och svaret från diktaturen var inte helt oväntat att mobilisera armén för att med våld kunna ta tillbaka gator och torg. Under tiden fortsatte kamrater att gripas och torteras. Under 1980-talet utförde motstans organisationer en rad väpnade aktioner. Den mest spektakulära var attentatet mot Augusto Pinochet i september 1986 som genomfördes av den patriotiska fronten Manuel Rodríguez uppkallad efter en av Chiles stora självständighetshjältar. Pinochet överlevde, men både USA och den chilenska regeringen insåg att det var dags att börja förhandla om en övergång till demokrati. 1990 tillträdde den första civila regeringen, men de konstitutionella, ekonomiska och sociala förhållandena förblev de samma. Vänstern var försvagad efter 17 års förtryck och fackföreningsrörelsen hade reducerats till en nästan symbolisk organisation. Sakta men säkert började dock den folkliga kampen att formera sig på basnivå, oftast långt från de partier som sade sig vara deras representanter. Studenter i massor intog gator och torg 2007 under Michel Bachelets presidentskap. Samma Michel Bachelet som nu kandiderar i presidentvalet i november. Svaret på studenternas krav bestod av löften som aldrig uppfylldes. Fyra år senare skulle studentresorna i Chile skaka hela landet i de mest omfattande protester sedan 1960-talet. Och fortsätta regeringen i kristillstånd. Deras kamp blev internationell uppmärksammad, likaså deras tydliga budskap offentligt, kvalitativ och gratis utbildning för alla. Den 17 november går chilenarna till val. En ny president och ett nytt parlament ska väljas. Vi som bor utomlands kan inte rösta, för som ett av de få länder i världen tillåter inte Chile sina medborgare bosatta utomlands att delta i val. Men en enorm social rörelse håller på att växa fram i Chile. En stor folklig rörelse som gör sig påmind i snart sagt varje stad. Vi kan nu äntligen börja drömma om ett Chile i frihet och rättvisa. Ett land som äger och bestämmer över sin framtid. För vi anser att Marcel Claude, presidentkandidat för den här enorma massrörelsen, symboliserar idag Allendes drömmar, framtiden som Allende en dag gav sitt liv för. Las torres de radio portales y radio corporaciones. Sin palabras.
Allende sista ur, arbetare i mitt fosterland. Jag tror på Chile och på dess framtid. Det kommer att komma nya tider och nya människor. I dessa svåra och bittra ögonblick, när förräderiet ser ut att få segrat, ska ni veta att förr eller senare, troligen förr, kommer de breda avenyerna att öppna sig på nytt, där fria människor går fram för att bygga ett bättre samhälle. Leve Chile! Leve folket! Leve arbetarna! Detta är mina sista ord och jag är övertygad om att mitt offer inte är förgäves. Jag är övertygad om att de i varje fall kommer att utgöra en moralisk lärdom som ska tjäna till att straffa trolösheten, fegheten och förräderiet. Kamrater och vänner, oavsett var vi befinner oss kommer styrkan av Allendes exempel att leda oss i den fortsatta kampen för att tillintetgöra de hinder som står i vägen för folkets lika och välgång. Trots det geografiska avståndet som skiljer oss från Chile, delar vi det chilenska folket ansträngningar för att uppnå den framtid som Allende visualiserade. Och idag när imperialismen vill leda världen i en konflikt, i en militär konflikt, är det folkens skyldighet att stoppa dessa planer. Så vi säger, världens folk måste förenas och säga nej till kriget. Låt oss stå över gatorna och torgen. Livet i kampen, det är ett bra liv. Ett annat Chile är möjligt. Och en annan värld är också möjlig. Venceremos, venceremos, mil cadenas habrá que romper. Venceremos, venceremos, la miseria sabremos vencer. La patria merecida.